Yeah. Jag lovade mig själv att inte bli som män. Av er i industrin såg er alla som ett skämt. Jag brukar inte hänga in i stan. Vad har hänt nu? Ni ser mig där bland hipsters. Sugar på event. Jag lovade mig själv att inte bli så där. Det är som natt och dag. Man kan tro jag bipolär. Förr i tiden det var Johnny 20 kronor för en bärs. Nu är vippen där i bärs. Jag blir lite hebalash. Mellan oss jag var loss. Ska bänk kicka ett loss. Nu det soft öppna post ifrån systrarna hos. Kicka kloss finta blott. Nu man chillar i slott. Måste säga det är chop nice att bli kalla boss. Trodde jag var klar men visste inte hur det var. Fräschare lokal men ni kunde samma sak. Men vid mina hon är kran, jag tar med henne till stan. Flera hundratusen följare, de hämtar av egentligen. Influera influenser med substanser på eventer. Ibland jag tänker tanken, den är branschen värsta skämte. Hon har det i sin hand, värsta svansen den 25. Vad fan var det som hände? Vad fan var det som hände?